Tim Sparv, først lige tale os kortvejt igennem kampen i dag, som I vinder med 1-0 mod OB. Ja, alltså det är som natt och dag nästan. Jag syns första halvlek gör vi det gott. Vi stressar dem. Vi har en hög press som biter riktigt gott. Vi skapar chanser. Vi kommer få den välförtjänt. Och vi har gott styr på det. Sen i andra halvlek så har vi en press som inte är riktigt lika sammanhängande som det var i första halvlek. Och vi tar dåliga beslut och dåliga positioner i defensiven som gör att vi har inte riktigt kontroll på kampen som vi vill. Men vi kämpar och fightar och löper igen den till slut. En seger är ju alltid en seger och det är vi tillfreds med. Ja, det ger i alla fall 3 dejliga poäng. Det betyder också att det begynner att ni knäcker en lille smule i toppen med de 4 överste hold. Och där har I snedet jag med. Det är väl positivt? Ja, alltså jag kikar själv på tabellen som är. Utan det är en kamp i taget och så försöker man vinna så många kamper som möjligt. Och så ska man nog och befinner sig där uppe så småningom. Men det är klart att vi ska vara fighters bland de 3 första. Och Tim, du får ju hemmabane säsongdebut idag och gör comeback efter du har varit ute med en skada i några månader. Hur känns kroppen sån om på det här comeback? Du menar hemmadebut i Superligan, för jag spelade ju faktiskt mot Sudova. Men det var ju lång tid sedan. Nej, det känns fint. Men jag har haft det okej faktiskt att vara skadad fast det var en lång tid. Jag har brukat min tid förnuftigt och fått arbete på någonting som jag inte haft möjlighet till tidigare. Men det är klart att det är ju det här jag lever för, kamperna. Fighten ute på banan, att få löp, tacklas, vara aggressiv och fysisk. En mot en duellerna, jag menar det är det jag brinner för. Så det var en fantastisk förelse att bara få komma ut och spela en hel kamp och föra sig lite trött efteråt i omklädningsrummet. För jag saknade det har jag. Och kroppen, den är fit? Den är fit, ja.